Jag såg på lite allvarliga hjärnan. Det var så här. Förra måndagen, då gick en av mina allra bästa kompisar bort. Daniel Bobo Hagström tar jag om, som även jobbade med Radio Sandviken. Och det var så här att för ett antal år sedan, då sa han till mig, du ska hänga med på Lasse Stefans. Lasse Stefans. Nej, jag vill inte åka på Lasse Stefans. Men han tjatade och till slut så, ja, jag hängde med här då. För han sa att de är bra. Och det var de faktiskt också. Lasse Stefans spelade en ballad den kvällen som jag tänkte att den här låten skulle man kunna höja tempot lite på. Lägga på lite diskgura och så göra en powerpop-version av den. Precis det gjorde jag dagen efter jag hade sett Lasse Stefans. Och det roliga med det här det är att på grund av Daniel Bobo Hagström så har den här låten fått 15 000 lyssningar på Spotify. För på grund av honom, eller utan honom och hans tjat så skulle jag aldrig ha varit i jävla och kolla på Lasse Stefans den här kvällen. Jag hade förmodligen aldrig hört den här låten. Så att Bobo, om du ser det här, den här är till dig. Den tar vi lite senare, tror jag. Det var rätt bokstav. Nu tror jag vi kör. Yeah.